Jag vet inte vad det heter. Det är typ kaffeslush. Kaffekoner. Han är bara på jobb. Han jobbar ju inte ens. Michael Jackson kommer igen. Jag vet inte svårt att den landar. Tjena fan Erik. Tjena. Är det du som är impulshandlaren? Ja, nummer 2 eller 1. Jag vet inte. Ja, jag vet inte. Tjena, tjena. Idag har jag en liten special grej. Jag tänkte att vi ska göra någonting annat än att bara vara ute och hålla på och köra bil. Och ja, istället för att bara vara på träffar och grejer. Så jag tänkte faktiskt nå med Erik där och få golfa. Jag tror fan att han kommer suga på det. Tjena. Tjena. Vet du vart vi ska? Nej. Det får du inte veta. Ja. Ja. Nu ska vi ha en sån här kaffegrej, eller som Erik kallar det, kaffemojäng. Jag vet inte vad det heter. Det är typ kaffeslush. Kaffekoler heter det. Det står där. Ja, det ser ut som en ser ut som någon haft dåligt i magen en lördag kväll. Ska du också? Åh, hur känns det att dricka det där? Usch. Ja, då får vi vidare då. Det känns... Kolla slöjarna, det är inte ens någon här. Varså är han? Kolla, han jobbar inte ens. Han är bara på jobb, han jobbar inte ens. Va? Är det gruvarbete? Är det samma tjänst eller? Kimpa, Erik har ju ingen aning om varför jag kidnappade han. Det kommer gå åt helvete va Erik? Jaha, vi ska på gymmet. På gymmet? Vi ska ha kul. Vad lång det ser ut. Kolla, kolla. Tjena. Är det kallt där uppe? Ja, det är varmt. Vad ska du göra då? Fel! Den andra. Jag visar på en hink där. Ja. Nej, konstigt att spela golf. Då behöver man en hel jävla hink med bollar. Jag vet att det går i två blick i alla fall i en gång. Utan att det ska släppa. Nej. Är du säker? Jo. Ska vi testa? Nej. Jo. Jo. Okej. Okay. Lyssna! Du, den är full, den kan klyfta av. Åh, det är ont. Nej. Okej, alltså du... Nej, jag kan spela minigolf. Då behöver man en jävla hink med bollar. Ja, vadå? Det kanske missar lite. Fan, man ska ha en full boj. Gratis en golf. Ja. VIP-card. Vad har du för klubbar då? För offset. Tack och god. Tja! Nästa fråga, tack. Kolla hur många jävla blick jag har. 9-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 
Vanliga normala människor är nöjd med en. Ja, med ett blipp plus att de betalar för att, ja du ser här, de bara blipp, måste betala för varje sån här. Kaos, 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 kaos. Alltså din korg var ju mycket större. Ja, men jag är större än dig. Du ser ju, i den här rymdes det fan trevligt. I min bara svämmar jag över. Då tar jag den här korgen. Nej. Jo. Nej. Du får ta den andra. Ja just det, du behöver lite extra bollar. Ja. Så, då kör vi. All I do is win, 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 no matter what. Got money on my mind, I can never get enough. And every time I step up in the building, everybody hands go up. And they stay there.
10 on the verse, cause I never been defeated and I won't stop now. Whoa. Keep your hands up, get them in the sky for the homies that ain't making it and my folks locked down. Whoa. I never went nowhere, what they saying, loot is back. Yeah. Blame it on that contour, the hood call it loot a yak. Hey. And I'm on this foolish track, so I spit my foolish flow. Blow. My hands go up and down, down, like strippers' booties go. Whoa. My verses still be serving, yeah. Type like a million virgins. Yeah. Last time on a college remix, now I'm on the original version. Yeah. Can't never count. Det är så skönt det här. Det är nice. Vad är det för bomberklubba? Jag vet inte, här är Formel 1 klubba. Det går rakt, det är GPS på skit. Ja, GPS målsökande. Bling! Det är ju det vänstra, inte din grej. Den vänstra alltid. Jag tror han sa det. Ja. Fan vad du har skjutit ut bollar, Erik. Alltså du har inte prickat en jävla hål. Det är många bollar som helst. Fan, så är det fan inga hål kommer ifrån oss. Skylten där har vi varit nära idag. Got no balls. Jävligt kul att man alltid hänger med rika kompisar. Alltid står man med den här jävla pumpen. Varenda jävel jag är med står vid den där pumpen. Jag hatar att stå vid den där pumpen, det är därför jag sitter här. Fan vad du slöjt. Du vet, man måste ju vara smart. Fan, vad kostar Dyson idag då? Oho! 15,91! Tror ni? Det här dyrt har inte varit på länge. Alltså du, ja. Vilken firma jobbar du på? Säger inga tyg, tappar mobilen i fikan. Pekar på drinkan och glaset är tomt. Det är klart att jag fixar. Du ska ta hjälpa dig att du inte är flickan som ber om något om du vill ha så tar du det. Du behöver ingen snubbe som gör det nu. Du behöver inte få något serverat. Jag ser att om en dude ska vara dude, så vad dude leverera. Jag försöker imponera. Det är ändå typ ganska bra väder. Jag är alltid en billig. Ja, alltså jag hade typ, jag hade velat göra någonting nytt. Jag hade typ, ha någonting nytt. Alltså, jag vet inte, antingen typ cross eller typ vattenskoter. Vattenskoter lät fan nice. Alltså typ, för jag kommer aldrig få igång bilen i sommar. Det, alltså, det saknas för mycket pengar. Typ 150 papp. Jo, om jag vinner på lotto, då kan jag bara... Ja, det är fan sant alltså. 150-200, då är det som jag vill. Och jag vill inte ta ut den innan den är som jag vill. Finns det inget annat kul du kan hitta på? Hur varmt är det? Alltså, ja, det är jävligt varmt. Ja. Alltså det är sjukt jävla varmt. Och det kommer säkert bli en bra sommar. Jag vet inte, men vi kan ju åka och kolla vad fan vi hittar. Du och jag, vi är ju som ganska bra på att bara lösa det så här snabbt, du vet. Ja, alltså. Spontaneous. Ja, det var ju fett skönt bara. En sommarexamen alltså. Ja, alltså. Ja, nej, inte vet jag. Vi åker runt och kollar och ser vad vi hittar. Kolla vad vi hittar. Ja, jag ska göra. Du inte är flickan som ber om något om du vill ha så tar du. Du behöver ingen stubbe som gör det nu. Du behöver inte få. Ja, jag och Erik. Jag vet inte vad man ska säga riktigt. Men det här kommer nog inte sluta sig jävla bra. Ifall det går att höra hur han har tänkt det här. Erik, hur har du tänkt det här nu? Va? Hur har du tänkt det här nu? Är du någon jävla, vad ska man säga, spontanis? Vattenskåten, man. De var billigare nu. Va? De var billigare nu, vattenskåten, PRO. Ska du köpa skåter? Ja, jag har köpt skåter. Två släp. Jaha, ja, det blev en bara. Kanske blir en bra sommar ändå. Vad är det som står där inne då? Jag vet inte. Är det en 18? Ja. Kan vara. Okej. Okay. Tjena fan, Erik. Är det du som är impulshandlaren? Ja, nummer två eller ett, jag vet inte. Ja, jag vet inte. Fan har du handlat? Ja. Den ser ju ny ut. Hyfsat. Vad är det för årsmodell? Typ som den bak i där kanske. Nej men vafan. Vad har du för årsmodell? Ja, jag tror jag har samma som du. Är den splitt ny den där då? Ja, hur långt har din gått?
Noll. Noll. Ja, som min då. Fan vad nice. Fan, kommer jag hålla på med bägar på ju. Fan, du är samma färg som jag. Fan, vad fet det var. Ja, alltså fan vad du härmas. Jag handlar först. Bara för att du swipar kortet först. Så ja. Man ser nästan inte kurven på grund av all röra och grejer. Är du något taggad? Men så jävligt. Ja, sitter du och käkar du? Nej, men jag måste orka köra också. Ja, just det. Du hade ju en sån där du. Fan, är du taggad? Nej, jag hade också velat en sån där. Hur fan har du där? Jag vet inte. Den hänger bara med bak i. Okay. Han stalkar mig. Är det någon som koppar på den så här random? Ja. Kolla vem som, ramlar i! Går det bra? Eller? Oh, vad är det för då? Damn! Nej, jag filmar inte dig. Eller jo, typ. Yeah.